Då går vi vidare till nästa motion eller interpellation, och den är ifrån Fredrik Lundell, Moderaterna, riskanalys med anledning av utfasningen av hyrläkare i primärvården. Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Och då är ordet fritt, och först ut interpellanten Fredrik Lundell, Moderaterna. Varsågod. Fru ordförande, presidium, fullmäktige, ledamöter, åhörare. Den här interpellationen heter ju riskanalys med anledning av utfasning av hyrläkare i primärvården. Bakgrunden är ju att man i höstas, 2015 på hösten, beslutade att man skulle fasa ut hyrpersonal. Och just vad gäller läkare i primärvården så ska det här skarpt träda i kraft då från de här 1 januari 2017. Det är inte så långt kvar. Jag delar ju uppfattningen att det är bättre att ha egen personal. Det ger ju bättre kontinuitet, det ger bättre förutsättningar för utvecklingsarbete. Däremot så delar jag inte uppfattningen att det är rimligt att kunna göra det till den 1 januari 2017. Det är ju nämligen som så att det finns vissa mindre vårdcentral på mindre orter, till exempel Boxholm, Valdemarsvik, Östermimo, där man överhuvudtaget alltid haft svårt med bemanningen. Och jag vet inte ens om det någonsin har funnits någon fast anställd i Östermimo till exempel. Så att jag tror inte det blir realistiskt att genomföra det här till den 1 januari 2017. Och vad händer då? Ska det inte finnas någon läkare, tillgång till läkare på de här orterna? I svaret så skissar man på flera olika tänkbara lösningar, fler SD som vi har hört om här. Visst, det är ju bra, men det tar ju tid. Det är ju en leveranstid på minst 5,5 år. Och sen om de gör uppehåll, föräldraledighet och så vidare, det rör sig om 6-7 år kanske. Så det är inget som löser saken till 1 januari 2017. Jag ställer också en annan fråga här. Hur går det då med våra egna vårdcentraler kontra de privata? För de åläggs ju inte samma restriktion. För dem är det fortfarande öppet att från och med efter 1 januari anlita hyrpersonal om man så skulle behöva för att klara bemanningen. Och sen har vi ju då i regelboken när det gäller auktorisationen och så, tillstånd och så vidare, att det kan ju bli fråga om sanktioner då, om man inte klarar av att kunna erbjuda läkarbesök inom 7 dagar som det. Så att, ja, jag tror det här blir, det är inte riktigt realistiskt att klara av det här till 1 januari 2017. Och då går ordet vidare till Marie Morell, Moderaterna, och efter henne Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna. Varsågod Marie. Ja, fortsätter vi med bemanningsfrågor här. Det här med hyrläkarstopp är ju någonting som, precis som Fredrik nämnde, och som jag tror att vi alla är överens om, att vi i grunden inte tycker att det är något önskvärt läge att vara beroende av hyrläkare eller hyrpersonal överhuvudtaget. Men ibland är det här till är nöd och tvungen så att säga, som det har blivit så. Och flera vårdcentraler har haft långvarigt problem att anställa fast personal, och ofta är det ju så att har man ingenting så är det väldigt svårt att få den där första anställda. Ofta behöver det komma något helt gäng nästan och liksom annektera en vårdcentral för att det ska kunna hända någonting. Det har vi sett på flera olika ställen. Vi hade ju ett stopp så att säga för allmänsjuksköterskor som inträdde för ett år sedan ungefär, och där såg vi ju att det minskade ju såklart naturligtvis inhyrningen av så kallade allmänsjuksköterskor. Problemet var ju bara att det ökade på specialistsjuksköter istället. Så där hade man ju så att säga en ventil i det arbetet. Samtidigt har vi också kunnat se, och vi pratade om det igår också, att vi har fått ett antal minskade vårdplatser. Och den debatten som Elisabeth var uppe i alldeles nyss hänger ju väl samman med de här sakerna. Vi rör oss i samma härad hela tiden här egentligen.
Frågan är ju var finns pysventilen så att säga när det gäller allmänläkarna och det hyrstopp som är föreslaget nu. Ja, den enda pysventil som jag kan identifiera det är väl egentligen att få dispens. Och du vet både Kristoffer och jag har vi väl konstaterat efter gårdagens lilla diskussion i Radio Östergötland att det är väl det som redan har blivit aktuellt för exempelvis Valdemarsviks vårdcentral. I Österbymo i Ydre kommun har ju kommunalrådet där var ute i media igår och var väldigt orolig över vad effekterna av den här situationen blir för Österbymos vårdcentral. Och det är klart, för den lilla vårdcentralen så är det ju ganska komplicerat när man behöver ha läkarkompetens till exempel i särskilt boende och i andra delar för att kunna klara den verksamheten. Och även tryggheten naturligtvis för medborgarna rent generellt. Jag känner mig inte, och det är därför vi har valt att lyfta den här frågan här också, att vi måste få återkomma, och jag tycker att på styrelsen åtminstone i december här nu att vi får ta del av den riskanalys som jag förhoppningsvis, som jag anar finns, men som vi inte hittills har fått tagit del av vad det innebär och hur man har tänkt sig lösa de här problemen. Jag misstänker att det finns fler vårdcentraler som också har bemanningsproblem och som, eftersom jag vet att Norrköping exempelvis har haft ett väldigt stort beroende av hyrläkare på flera av sina vårdcentraler genom åren. Så det är ju inte bara kanske de här tre som vi har pratat om i media sista idag och igår. Så att jag tycker att vi måste ta det här, självklart ska vi ha en långsiktig inriktning, men vi måste också ta den oro som det här skapar på allvar och se till att medborgarna har tillgänglighet till hälso- och sjukvården och kan få tag på en läkare på sin vårdcentral. Och att vi också måste delges och få diskutera den riskanalys som jag utgår ifrån och förhoppningsvis har gjorts i regionen. Och då är ordet begärt av Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna. Varsågod Kristoffer. Tack så mycket ordförande och tack så mycket Fredrik för en bra interpellation. Jag ska börja i den ändan att vi valde ju att fasa ut hyrpersonal, inte för att det är enkelt, inte för att det inte kommer vara problemfritt, utan för att det kommer vara fullständigt nödvändigt. Vi behöver ju säkerställa att vi har en hälso- och sjukvård som dels är ekonomiskt rationell i sitt förhållningssätt, och vi måste säkerställa att vi har kontinuitet och trygghet för våra patienter. Det är helt uppenbart att alla de strategier som man förut har testat för att komma till rätta med de här problemen inte har fungerat. Utan vi har haft alldeles för stort beroende, ett långsiktigt beroende av hyrpersonal för att klara vår verksamhet. Det skapar patientsäkerhetsrisker. Om man tittar på IVOs rapportering och deras analysarbete de senaste åren så är det en av de vanligaste identifierade riskerna när det gäller vårdcentralsverksamhet. Att man har haft hyrläkare inne där man har fått dålig kontinuitet, där man har fått missat delar av vårdkedjor eller där man har fått göra om provsvar. Så det är ett rejält problem för vår verksamhet, det är ett rejält problem för våra patienter, det medför patientrisker och det drar stora kostnader. Då valde vi att sätta ner foten och säga nej, vi provar en annan strategi. Vi ser till att fasa ut de här och det innebär ju såklart att det finns en gräns för när det tar stopp. Det här stoppet är ju såklart inte fullständigt orealistiskt utan det finns den formen av ventil som gör att man kan få bevilja dispens om det inte finns några andra lösningar som är möjliga. Men det ska såklart i största mån undvikas. Och jag tror att alla de flesta som har jobbat med det här har uppfattat att dispens inte är det första man får utan är en väldigt, väldigt, väldigt sista linjeåtgärd egentligen. Jag beskriver ju lite vad vi har gjort för att komma till rätta med det här för att säkerställa att patienterna får den vården de behöver ha. Dels har ju den utbyggnaden som Kajsa förut beskrev av fler ST-tjänster när det gäller allmänmedicin kommit upp på den nivån så att det finns fler läkare som är inne och arbetar. Dels gör vi en kraftig utbyggnad av de mobila lösningar som kan nå patienterna i deras hem, vilket också minskar arbetsbelastningen för våra läkare på vårdcentralerna där man kan avropa den resursen i större utsträckning. Vi kommer också se till att man får stöd och hjälp av våra sjukhusläkare på olika sätt för att klara sitt uppdrag. Bland annat fokusera på att AMC-resurs kan ha mer resurser tillgängliga som kan stötta våra vårdcentraler. Det finns såklart en risk med det här och jag skulle önska att vi hade kunnat ställa det samma krav som vi ställer på våra egna vårdcentraler på de privata vårdcentralerna. Att de inte heller fick använda sig av bemanningslösningar. Jag tror att det hade varit bäst för sjukvården som helhet. Vi har en del av samma system där vi ska möta samma medborgare och där vi ska se till att vården är likvärdig. Så jag hade önskat att vi hade kunnat ställa samma krav på dem.
De dialoger som man har haft löpande med de privata vårdcentralerna under flera år visar att de har precis samma utmaning och samma problem som regionerna har haft med den här typen av lösningar och inte önskar det. Tittar man också på de siffrorna, man ser vilka som klarar sina tillgänglighetsmål och hur bemanningen ser ut, så är det inte så att de privata vårdcentralerna i större omfattning lyckas lösa sin bemanningssituation än regionens, utan har också en väldigt tuff och ansträngd situation. Jag tror i grunden att patienterna är väldigt intresserade av att vi blir av med den här typen av lösning där vi har haft stafettläkare, inhyrd personal. Och jag tror också att de allra flesta kommer göra en rationell bedömning när de väljer att lista sig på vilken vårdcentral. Är det närmaste man behöver ha? Är det så att man har behov av stort omfattande koordineringsbehov? Kan man ha sin fasta vårdkontakt någon annanstans? Och jag tror inte att man kommer för den saken skulle välja andra vårdcentraler, utan jag tror att det är många andra faktorer som är viktiga för våra patienter. Vi kommer såklart med många olika digitala lösningar och tekniska lösningar så att man kan få hjälp och stöd av den vårdorganisationen som finns närmast medborgarna. Vi får fundera framåt om hur vi ska hantera de här, när vi ser hur siffrorna och hur det utvecklar sig vad det gäller hälso- och sjukvårdsnämndens vitesbelopp. Men det är klart att man ska i grunden klara sin tillgänglighet. Så med de sakerna skulle jag vilja känna att jag besvarat de frågor jag fick på ett väldigt kompetent och innehållsrikt sätt som gör att alla kan vara nöjda och känna sig trygga. Men jag ska såklart erkänna att jag också känner en viss oro. Och jag förstår att man kan känna sig orolig när vi väl kommer till den här punkten när det är dags att sätta ner foten. Och den oron tycker jag att vi ska ta på allvar. Jag upplever hittills att vi har en mycket kompetent organisation som har både identifierat risker och hittat strategier för att möta dem. Men det är klart att vi får se hur det går de här första månaderna och se om vi behöver justera eller ändra något. Men i grunden känner jag mig ganska trygg och jag är helt säker på att det här är rätt strategi att pröva efter alla de år där man inte har lyckats komma till rätta med det här problemet. Tack. Och då är först replik begärt av Fredrik Lundell och sen också replik begärt av Marie Morell. Och jag ger först ordet till Fredrik Lundell. Varsågod Fredrik. Ja, tack Kristoffer. Det var ju på sätt och vis skönt att veta att det fanns den här säkerhetsventilen då, och att det inte var något totalt tvärstopp som skulle tvinga vissa vårdcentraler att helt enkelt inte kunna leva upp till sitt åtagande. Så att, jag tackar för svaret och jag hoppas att vi i oppositionen får ta del av riskanalysen här då som Marie efterlyste. Men i övrigt så i grunden så delar vi ju uppfattningen att vi vill komma bort från beroendet av inhyrd personal. Och då går replik vidare till Marie Morell, Moderaterna. Varsågod. Ja, egentligen fortsätter det Fredrik slutade. Jag efterlyser då som sagt var riskanalysen för detta. Och nu är det inte, du sitter inte i regionstyrelsen och kan svara på det, men jag tänker att du kan väl ha en viss inverkan och vi får väl hjälpas åt med detta. Jag tycker att det känns väldigt viktigt att vi får en tydlig bra redovisning över hur man har tänkt att lösa den här situationen och att man också kan kommunicera den ut mot medborgarna på ett tydligt sätt så att vi kan minska den oro som vi vet finns. Och då genmäler begärt av Kristoffer Bernsköld. Mm. Nej, men som en samlad del av majoriteten så tycker jag också såklart att det är viktigt att alla de som sitter i våra organ känner sig trygg med vad man har identifierat för risker, hur man tänker sig att man ska hantera dem. Vi kommer ju såklart också återkomma till hälso- och sjukvårdsnämnden med att beskriva hur det här påverkar tillgänglighet och hur det här påverkat patienternas möjlighet att få vård. Men det kan vi inte göra nu i förväg från hälso- och sjukvårdsnämndsperspektiv. Men så jag vill bara bejaka att jag tycker att det är positivt att vi i grunden har samma inställning om att den här typen av vi måste bryta det här långsiktiga beroendet. Sen kommer vi alltid behöva inhyrd personal periodvis och i större eller mindre omfattning. Men i grunden ska vi inte våra medborgare vara beroende av hyrpersonal för att få sin vård och behov tillgodosedda. Tack så mycket. Och med det var det slut på replikskiftet. Det är också tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Kan vi också notera att interpellationen är ställd och besvarad.